Så, då är vi tillbaka med vad fan hände i vår nya studio. Bra jobbat, Joakim. Ja, för, ibland får jag till det. Nu snickar jag ihop den här på en förmiddag bara. Ja. Ja, det är fantastiskt. Ja. Du, det är du duktig. Mm. Duktig kille. Du, vi har lite starter som vi ska kommentera. Och den första banan var Kalmar och Flaming Lips var ute. Ja, hennes problem har ju varit starten och nu har hon ju klarat starten 3 lopp på raken, så att, då får vi säga att det funkar. Den här gången tyckte jag det var sämre kapacitet i henne än vad hon har lovat innan. Så att det var lite missräkning att hon inte kunde leverera mera. Och att, hon var lite brunstig den här dagen och vi är väl inne på att det var tillräckligt för att hon skulle vara lite off sådär. För jag hade aldrig någonting att köra med egentligen. Så att, det var inte något jätteblodigt motstånd vi mötte. Så att, det fanns skäl för optimism innan. Men jag märkte rätt tidigt att det var inte hennes dag. Okej. Nya tag där. Ja. Jeans and Passion. Startade från långt ut på vingen där. Ett 1600 meters lopp. Spår 7 hade hon och... Det är, jag provar henne jänkarvagn för första gången och det finns en anledning till varför vi inte haft det förut på henne. Och det finns en anledning till varför vi inte kommer ha jänkarvagn fler gånger. Utan hon får problem i svängarna och hon behöver den hjälpen som jag kan ge henne i en vanlig vagn helt enkelt. Du kunde inte ha någon sidostång där för att hjälpa henne eller något sånt? Nej, de här långa vagnarna är ingen hjälp. De är gjorda för passgångare. Och så att det finns travare som absolut lyfter sig när de får en sån här vagn. Men det finns ju också de som tappar i kapacitet. Så att nu har vi provat det och... Då vet vi att det är ingen hjälp för henne. Det är färdigprovat där. Ja. Ja. Jagusru, Summer Party. Ja, jag gillar Summer Party. Han hade gjorde sin tredje start i livet. Hade bakspår i autostart. Jäkla bra lopp alltså. 14,5 full väg i december i den nästan nybörjarklassen som han är i. Va? Det var inte lätt för honom att göra sig gällande. Han krigade till sig tredje pris. Men det var ett otroligt tufft lopp och jag var nöjd med honom. Och sen var Global Difference ute och hade ett uppvisning. Ja, nu var han ju tillbaks igen. Så här bra var han i våras när han gick i tredje spår och tuggade ner dem. Och jag kunde liksom... Du bara satt och tittade på upploppet. Ja, förlita mig på hans tunga slutspurt. Så att han är för god alltså. Han har en växel till i sig när det står och väger. För det kändes inte i sista sväng som om att det var klart. Men han borrade ner sig och sen tog hem oss. Så att, det var... Jag gillar Difference. Han har vunnit många lopp nu och det är rätt skalle på honom. Sista 1100 i tredje spår. Ja. Och körde du hela vägen där liksom på bort och långsidan eller du tog det lite halvlångt eller? Ja, men jag förstod ju att jag hade ju två värsta motståndarna i ledningen och dödens. Och så som Difference bästa vapen, det är ju det att han går hela vägen in. Ja. Så att det räckte ju med att jag svarade angrepp 1100 kvar för att inte bli instängd. Men sen behövde jag ju inte trampa på gaspedalen förrän någonstans där 300 kvar, då satt jag full fart. Okej, bra. I samma lopp så var Rapid Pal ute. Ja, kördes defensivt och fastnade bakom trötta ryggar och fick aldrig någon andra chans att komma in i loppet igen då, så att han fick inte visa vad han kan. Nej. Azuru tyckte jag gick bra igen den här gången. Han var ju tvåa nu och tvåa sist också. Men förra gången så trivdes han inte för att det började bli hård bana. Det var den där V75-dagen på Jägers det blev hårdare på slutet. Han är stor och tung. Han väger 600 kilo och behöver ju ha lite hjälp ifrån lite studs i banorna så att hans stora kropp inte blir så tung då, om man förstår vad jag menar. Men den här gången så gillade han det och jag tyckte han gjorde ett bra lopp. Jag hade ju
spår längst ut bakom bilen och kom ner andra ytter. Och sen så inledde jag ett anfall där bort långsidan och tyckte jag hade satt på leken ett tag men blev nerspidad och vinnaren var bra. Det var även att surra så att jag tyckte nu är han på rätt väg igen. Mm. Det gör jag så. Mm. Sen var du ute igår och vann med Tambourine Tile. En läcker tvåårsmärre som jag har kört lite försiktigt med de två första starterna. Hon har ju gjort det jättebra då, varit tre och tvåa utan att jag har begärt det sista av henne. Men igår tyckte jag det var hennes lopp när jag såg startlistan. Och körde därefter också så att vi övertog ledningen efter 400-500 meter och sen därifrån fick jag faktiskt en fråga under loppets gång om jag ville släppa ledningen så att hon fick göra en rush till mitt i. Mm. Och det här var första gången som hon tävlade över 2-1 också. Vi kör ju alltid loppen över 1600 meter ner på Egersjö. Tränarföreningen här nere vill ha det så. Och det finns anledning till varför vi håller nere distansen på de här talangfulla hästarna. Men det finns banor som kör över medeldistans också. Så Halmstad och Solvalla och några banor till kör ju det. Och jag gillar ju att det är 1600 meter för ungdomarna. Men igår fick vi ju tävla på full väg. Och fast det var en ganska långsam bana för om man säger så, det var väldigt krävande att springa på den där banan. Mm. Så kommer du mål på 17 full vägvolt och det tyckte jag var det var i och för sig väntat men det var hon vann på ett fint sätt. Mm. Mm. Jag var duktig. Mm. Tidore de Gato var också duktig. Ja. Mm. Hon hade spår 8 bakom bilen, gjorde lite mini comeback nu och var i struken senast. Fick, från tredje ytter fick jag inte riktigt den draghjälpen av favoriten som jag hade trott. Jag tänkte mig att hästen framför som Kalle Jeppsson körde skulle hjälpa till och jag kunde gömma henne en stund till. Men jag fick ut 300 kvar och började jaga ledaren och jättefin avslutning igen då från Tidores håll då. Så att, jag tycker hon har hittat en utveckling här nu. Hon är mer effektiv i loppen än tidigare och hon är igång med slåss om segern varje lopp. Mm. Och dessutom är hon väldigt fin i ett provlopp för torsdagen. Ja, vi kör ett snabbjobb med henne. Och som jag sa då i tipsen att så bra som hon tränar så hade jag henne högt upp på formkurvan och tror hon skulle kunna göra en tillräckligt bra prestation och sen är det ju såna här saker som påverkar om hästen framför drar fram det eller om den är mer i vägen och det ser man ju varje tävlingsdag att de där detaljerna är ju lika viktiga som form och utrustning. Mm. Mm. Okej, okay, bra. Då ska vi gå över till denna veckans tävling. Och vi ska testa era kunskaper i utrustning. Vi har två stycken hjälpmedel som vi söker namnet på. Kan du hålla upp dem? Detta har vi bland annat två stycken hästar i vårt stall som går med den här utrustningen. Ja, det är slangbälla. Mm. Nej, men vi har två hästar som tävlar med det här. Och då är frågan vad det är för någonting. Mm. Så här ska vi sitta. Så. Ja, betet sitter ju där då. Alltså där över då. Och sen trycker den ner då. Någonting. Mm? Mm. För det är lite hjälp på vägen. Ja. Ja. Och utrustningsdetalj nummer två. Det här var grejer ju. Ja, det är någonting för Copacabana. Ja, precis. Ja, vad är det för någonting då? Ja, det får vi se om ni kan. Den är kanske inte så lätt, va? Jag vet inte. Om man kan räkna ut det kanske. Vad det ska vara till. Ja. Det är mycket remmar här. Mina armar räcker inte till. Nej, okej. Okay. Men, vi lägger det sen på golvet, tar en bild och skickar med här också i underkanten, eller hur? Ja. Ja.
Bra. Svaren på de två utrustningshjälpmedlen, de skickar ni in till rutger@lovgren.se. Så får vi se om vi får någon vinnare där. Ni är rätt duktiga tycker jag faktiskt. Så jag tror att det kommer bli en vinnare där också. Då ska vi se. Vi ska avsluta med lite Rutgers mattips. Jag har ju varit som bekant rätt så sjuk ett tag. Och jag tror att jag fick det genom att en bakterie från en restaurang. Och därför så vill jag bara säga till er nu i julstöket här alltihopa. Tvätta händerna noga. Har ni ett sår på fingret så på med plåster innan ni börjar laga mat. Laga inte mat till andra om ni är sjuk, utan bli i sängen då istället. Och när det gäller köksredskap så värnar jag om att använd olika skärbrädor till olika saker. Och speciellt om ni har rört vin med fingrar på kött, fisk eller fågel, så gäller det att tvätta händerna innan man börjar laga sen igen. Så att ni inte råkar ut för det som jag råkar ut för det var inte trevligt. Att köra Gustavsbergsbussen så länge. Okej, okay. Bra. Har vi någonting med Joakim? Ja, jag vill passa på att tacka för i år. Tacka för och önska en god jul. Jag tycker det är jätteroligt att du är tillbaka. Tack så mycket. Och så tror jag att vi faktiskt har lite fog för att optimismen att vi kommer att ha ett starkare kvartal framför oss än vad vi har lämnat bakom oss. Det känns nu i loppen och i träningen att hästarna är på väg tillbaka igen. Det syns också. Ja, det syns i resultatlistan och jag kör ju också på ett annat sätt i loppen nu för jag har ju fulltankat igen. Så att vi går in i 2024 med solsken i blick. Ja. Mm. Absolut. Ha en trevlig jul på er. Var rädda om er. Hoppas tomten kommer med många klappar och akta er för sillen. Hej då! Hej då!